32-28 eller 32-30. Kurvan i. I är lika med ax upphöjt till 2. Och där är dx plus c. Tangera linjen. I är lika med. I är lika med x. Där i origo. Alltså 0 och 0. Den går också genom punkten 1 och 4. Så vi har två punkter som vi ska tänka. Okej. Så om de tangerar, det betyder att de är lika någonstans där. Så om de är lika här, de är lika. Så om vi kan använda 0 och 0 nu. I är 0 är lika med 0 plus 0 plus c. Nu har vi hittat c är lika med 0. Om vi deriverar kvadraten då. Andra grads funktion. Så y prim är lika med 2 ax. Och därmed b. Och den andra tangent då är lika med 1. Det betyder att de är lika i den punkten här också. Så har vi 2ax. Och därmed b är lika med 0. De är lika där. Så vi ska använda igen 0 och 0. Så. Nej, lika med 1. Förlåt. Lika med 1. Så har vi 0 plus b är lika med 1. Så b är lika med 1. Där är vi klart med det också. Okej, då har vi den här, om vi har nu allting så kan vi använda den här punkten, 1 och 4. Så har vi i är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Och sen har vi 4 är lika med a plus b, nej, plus b är 1. Och x är 1 i den här punkten. Så har vi 1 plus 0. Så har vi a är lika med 3. A plus 1 är lika med 4. Och så har vi a är lika med 3. Ja, varför kunde jag inte använda den här punkten i den här? Det går inte. Därför vi vet inte om de är lika där. Det framgår heller. Att de går tillsammans där. Det är bara i den här punkten de är lika. Så det, vi kan bara använda 0 och 0 i den här delen. Här kan vi använda. Därför den går också serien i 1 och 4.